hejsan. För några veckor sedan, alltså jag kommer inte ihåg exakt, men det var för ett tag sedan, några veckor, så hade jag livestream på min app. Och då så spelade jag Story Stable. Och då så här tog jag min så här vloggkamera och satte bakom mig på ett stativ och typ filmade, för det var väldigt kul. För jag hade typ som ett meetup med massa så här följare på Star Stable då. Och då typ gjorde vi lite roliga grejer, typ så här parad hade vi. Det var typ det vi hade, var en parad. Men jag ville ju göra någonting med det klippet jag filmade, så då tänkte jag, men då sätter jag in det i den här videon så ska ni få se. Jag har ju fått väldigt mycket frågor att jag ska göra så här Star Stable videos. Och alltså, det är väl ganska svårt att göra, för då måste man typ ha ett visst program för att typ filma skärmen, och sen så en kamera för att filma mig, och sen så måste man typ ha det synkat hela tiden när man redigerar, så det blir väldigt jobbigt. Men kolla på det som jag filmade för den här videon, så får ni väl säga lite vad ni tycker. Det var väl inte riktigt så planerat att jag skulle göra det till en video, men det blir lite kul, för det är väl roligt att se sådär, men ja. Långt intro här. Men ja, roll the video. Recording. Kom allesammans, kom mina kycklingar. Nu kör vi. Nu kör vi. Det är alldeles för fort så ingen hänger. Kolla, vi är inne på rad. Oj, vänta, jag får gå lite långsamt. Vi kan gå så att vi... Jajamensan, häng med. Häng med. Kom ni allesammans, kom mina små kycklingar. Vad är ert mål med paraden då? Alltså, de kör ju typ så här parader, men varför står folk kvar där? Jajamän, sen nu kommer de. Jajamän. Alltså jag ska gå typ invadera. Vi invaderar en stad. Vilken ska vi invadera? Vi tar den första staden. Men vi tar den stan som är här, den här slottstaden. Jajamän, sen. Jajamän. Ja, så många. Okej, vi ska hit bort. Kom ni allesammans. Jajamän. Du är helt fel. Jag kanske inte svar med dig. Jaha, oj då. Jajamän. Folk måste ju undra vad ni håller på med. Men alltså det här är ju så kul. Jag filmade med. Kom mina små kycklingar. Jajamän, vi ska in här. Jajamän, du red fel lille vän. Bra, kom tillbaka. Alltså kan du vara där? Hej. Bra, ja. Jajamän, nu kör vi här. Vi kan ha en fanträff här inne i stan. Kom alla mina små kycklingar in i porten. Här, vi kan samlas här runt den här fontänen här. Ska vi köra regndans? Nej, jag ska. Hej! Hej! Är vi gulliga? Jajamän, ni är så gulliga. Kolla här. Oh. Här är min crew. Alltså, seriöst. Hej! Hej! Här är då min crew. Vi ska då regera över Star Stable. Hej allesammans. Hej, vinka till kameran. Hej. Hej. Vad gör ni? Hej Louise. Hej Nicole. Hej allesammans. Se, Ida. Hästarna typ stegrar. Det är för att de behöver luft. Kolla, de kan inte andas här inne. Det är för stor klunga. Vi kan cruisa vidare till nästa stad. Ska vi cruisa vidare till nästa stad? Jajamän. Nu kör vi ju. Hörrni, nu kör vi. Okej, jag är i täten. Så vi kör. Vart är jag någonstans? Okej, kom ni alla mina små kycklingar. Nu går vi vidare här. Kom här, kom här. Vi ska invadera nästa stad. Fast det tar ju ganska lång tid till nästa stad. Ja, men då får ni rida runt lite. Ja, så, hallå, hörrni, ni där borta. Jajamän, jajamän. Kom här, kom här. Bra, du vill vila. Nicole, du hänger med här i... Det var inget. Kolla, alltså mamma. Men mamma, kolla, jag har liksom kallat hit min klan. Så att nu har vi typ, vi går som en parad. Mina viewers. Jasså? Ja, ja, de kollar på mig samtidigt. Är de i livestream? Eller menar, kollar de på din livestream? Ja. Jaha. Så de typ såhär, det är askul. Jag måste kolla. Så jag filmar här med min kamera också. Jaha. Vad kul. Kom nu, de hänger med. Det är så kul. Alltså jag ska seriöst göra det här flera gånger. Jajamän. Folk rider filmen borta. Hallå, ni får hänga på här. Oj, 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 oj. Du får inte sakta in. Ska vi göra så att vi invaderar Morland? Morland, vad heter det? Morland, ja, där hem.
Ska vi göra så att alla klickar så att vi åker hem till Morland där man sköter häst och sånt? Ska nej, vi göra men det? Ni rider ju dit. Ska vi rida dit? Jo, det är klart ni gör. Men inte det är jättelångt? Nej. Okej, vi rider då. Okej, kom nu alla människor på kyckling. Åh, jag rider fel. Jag rider fel. Jag som ska vara i täten här, det går inte bra. Nej, kom nu människor på kyckling, jag rider fel. Okej, förlåt. Ja, hallå, folk vill det. Jag stannar här. Hörrni, då gör vi så här, mina kycklingar. Man får säga kycklingar, det är bara konstigt. Okej, nu gör vi så att vi alla klickar på telefonen. Och varför inte? Vi ska invadera Morland. Våra klan ska ta över. Nu kör vi, hörrni. Klicka på ring för upphämtning. Det gör jag nu. 3, 2, 1. Så. Nu. Alla bara ploppar upp i stan. Ja, ja, det blir så kul. Så, nu får vi se när folk ploppar hit. Så du kan liksom samla en... Jajamän, här. Uppsamlingsplats. Ja, detta var en uppsamlingsplats. Oj, oj, det är massa. Hej allesammans. Yo, yo, yo. Hej Emily, welcome. Ja, jag vet inte om folk hittar mig nu. Jag kanske är dum nu. Jag skulle inte ha gjort det kanske. Ja, men det verkar komma folk. Hej Emily, hej. Okej, okay. Nu ska jag säga hej då till min kamera här. Så där då, då har ni fått se det här... När jag spelade Star Citizen med följare och det var jätteroligt att göra. Vill ni ha när jag spelar? Ja. Så ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå! We know just where you come from. We keep on falling.